Gör du? Jag tar med det kopplet. Gå inte ut med det vattnet bara. Ja, vad du är duktig. Hämta den här då. Ja, vad du var duktig! Duktig pojk! Titta vad du har hittat! Det var lite djupt där du. Ska du ta den? Vad hittar du nu för gott? Kom här. Hej. Ja, vad du var duktig. Måste du vara så nära mig? Aj. Lek med dig själv. Nej men du, nej. Det där vill jag inte veta av. Hopp, lek då. Kom då. Ja. Ta pinnen. Här är pinnen. Åh, vad du är duktig! Oj! Vad hände? Vad hände? Ja, vad hände? Ner en gång till. Du är totalt tokig. Du är totalt dyngsur. Igen. Hitta någon annan pinne. Den här. Nej. Hämta den då. Nej, du sa han. Det går jag inte på igen. Inte så långt ut.
Jag vill inte bada igen, det var kallt. Okej då, en lätt då. Där vi då. Där ja, duktig. Duktig. Vad du var duktig nu. Ska vi gå hem? Nej, inte hoppa. Nej, inte hoppa. Du är totalt sandig.